Det är ju väldigt tråkigt nu när vi inte får vara ute på boendena som vi brukar. Men då känns ju det här ändå väldigt givande. Det känns jättekul att få ge personalen på alla äldreboenden en liten uppmuntran i dessa tider. Det är de som tar hand om våra äldre nu som är i riskgruppen. Så de behöver verkligen få en uppmuntran. Ja, för de som jobbar på akuten och på sjukhuset i stort, intensiven, de blir ju oftast ihågkommen just nu. Med all rätt, för de gör ett hästjobb. Men det känns extra kul att få ge dem som är lite bortglömda. Ja, vi vill ju tacka otroligt mycket för den här fina korgen som vi har fått. För det är så sällan vi i äldreomsorgen blir ihågkommen. Väldigt uppskattat. Ja, tusen tack. Det värmer så mycket.